Då ska jag beräkna omkretsen på det här området och jag ser diagonalen här är okänd. Och vi har en rätvinklig triangel så då har vi Pythagoras sats. Att A i kvadrat plus B i kvadrat är lika med C i kvadrat. Så den här kateten som är 900 i kvadrat plus den här kateten som är 1200 i kvadrat ger den här diagonalen eller den här hypotenusan som är c i kvadrat och vet jag hur lång den är så kan jag räkna ut omkretsen. Så det vi gör då är att vi slår 900 i kvadrat plus 1200 i kvadrat. Vad blir det för någonting? Jo, det blir så där, Så c i kvadrat är lika med 2, 2, 5, 0, 0, 0, 0. Och så sen så tar vi och räknar ut vad c är. Så jag tar kvadratroten på det här. Och då kan jag ta kvadratroten på svaret, så där, senast lagna, som är 1500. Sådär. Så den här C. Den är lika med 1500. Så omkrets då. Det blir då 900. Plus 1200. Plus 1500. Det är ju alla sidorna runt omkring sådär. Så 900. Plus 1200